Skellefteå har på ett föredömligt sätt visat hur en kommun med både hjärta och handlingskraft kan navigera genom komplexa utmaningar och samtidigt stärka sin position som ledstjärna för framtidens smarta och hållbara samhällen. I en tid av stark tillväxt men också stor osäkerhet visar staden hur innovation, samverkan och framtidstro kan gå hand i hand. Så löd motiveringen till framtidspriset som Skellefteå kommun tilldelades förra veckan. Och en framstående del av det här är ju just Society Expo som går av starten om precis ett år. Välkommen hit Helena Renström, projektchef för Society Expo. Tack så mycket. Hur går arbetet och vad händer just nu så här ett år innan evenemangsstart? Men nu är det spännande. Det är full fart framåt. Vi har ett program som ska sättas. Vi har olika platser som kommer att planeras. Vi vill ha med partners i form av näringsliv och föreningsliv och civilsamhälle som vi vill visa upp. Så att det är full fart med att få ihop helheten men ändå blicka framåt och se vad är det som resten av Sverige vill lyssna till och vad är det som vi vill berätta om Skellefteå. Nu står ju Skellefteå inför nya utmaningar inför det här med Northvolts konkurs. Varför är arbetet så viktigt med Society Expo i det läge som är just nu? Ja, men det är extra viktigt just nu. Vi ser att i media så blir det en ganska ensidig bild av vad som händer i Skellefteå. Och därför är det viktigt att vi lyfter upp en bred bild av vad som händer i Skellefteå. Vi har över 5 000 företag. Vi har ett av Sveriges starkaste föreningsliv. Vi har en kommun som blickar framåt med verksamheter som ligger i framkant. Och vi har också koncernbolag och ett näringsliv som ligger i framkant både i Sverige men också i Europa. Och hela det här vill vi prata om och visa den här breda bilden. Evenemanget kommer utspela sig på en rad olika platser i den här kommunen. Kan du berätta lite mer om hur programmet ser ut just nu och vad som kommer att hända? Ja, men vi kommer vara på olika platser, dels inne i centrum, campus, Nordanå, Guldtorget, Sara kulturhus, också i Kurjeviken. Vi kommer vara på Skellefteå Airport. Vi har också Hammarängen och Droneport och sen Skarinsområdet som är våra platser. Här har vi ett program som börjar den 27 maj nästa år. Vi har en invigning den 28 maj nästa år och fram till 9 juni. Under den här tiden så kommer det dels vara ett eget innehåll där vi vill lyfta fram dels kommunens verksamheter, näringslivet, vi vill lyfta fram föreningsliv, vi vill lyfta fram civilsamhällets roll i en samhällsomvandling därför att det är inte så att en enskild verksamhet eller en enskild kommun eller privat företag klarar av det här. Utan det är verkligen att visa upp helheten. Och så att det kommer också vara externa konferenser i form av allt från landsbygdsriksdag till textilfest. Vi har jämställdhetskonferens, vi har Playsex som är en av Nordens största platsmarknadsföringskonferenser. Så det är en bredd av olika utbud den här tiden. Och sen ska det vara kultur, sång, dans, teater. Härligt. Ni välkomnar ju också då inspel och idéer. Hur kan man vara med och bidra till det här om man nu har kommit på något riktigt, riktigt bra? Ja, men vi vill ha med alla som bidrar till en hållbar samhällsomvandling. Också vara med och tänka kring hur gör man en hållbar samhällsomvandling när det går så här snabbt. För det är det som är utmaningen i det som vi vill visa upp. Både upp och ner. Både upp och ner. Det är utmaningar i båda faser kan man säga. Men här vill vi visa upp, men man får gärna kontakta oss som kulturförening eller kulturutövare om man vill vara med och bidra in i den upplevelsen. Som företag så kan man ju också vara med och prata om hur man bidrar som företag i hållbara lösningar. Oavsett om det handlar om social hållbarhet, klimat- och miljömässig hållbarhet, ekonomisk hållbarhet. Och sen har vi också civilsamhället, föreningslivet och våra egna verksamheter som också ligger långt fram i hur vi utvecklar välfärden. Så vi vill visa upp den här helheten och breda bilden av allt. Någonting som det har skrivits väldigt mycket om och också debatterats en hel del i media är just en konst- och kunskapspark som framställs just nu på gamla Skarisområdet med utställningen då Wasteland i fokus. Kan du berätta lite mer om det? Ja, men förorenad mark, det har vi på många platser i Skellefteå. Och det har man också i resten av Sverige. Och resten av världen. Och resten av världen. Och den här frågan vill vi prata om. Och ska man prata om den på nationell och internationell nivå, då behöver man jobba med innehållet. Och just den här innehållet kommer att vara i form av en konst- och kunskapspark. Så både i form av konst som lyfter de här svåra frågorna
omkring en samhällsomvandling och hur det påverkar klimatet. Men också i form av kunskap och forskning kring vad finns det för lösningar då på just de här frågorna. Både vad gäller förorenad mark men också klimatfrågor generellt. Och vi tycker också att det här är en fantastisk del av Skellefteå som vi vill bidra till att utveckla. Vi ska också vara med på Almedalsveckan. Berätta mer om det. Ja, men på samma sätt så är det viktigt att vi är med i en nationell dialog och debatt också om vad som händer i Skellefteå. Vi vill prata om vad det har för betydelse, det som händer i norra Sverige generellt, men också vad som händer i Skellefteå. Och då behöver vi finnas med och prata om allt det som bidrar till en hållbar och snabb samhällsomvandling. Och det tänker vi också göra där i Almedalen. Tusen tack Helena, det ska bli otroligt spännande att följa detta, och nu är det alltså precis 1 år idag tills Society Expo 2026, och nedräkningen har verkligen börjat. Tusen tack till er också, ni som har lyssnat idag, och vi syns igen om ett par veckor.